Och kvällskvället var jag en möte. Och det var en ung man som talade, han har varit frälst runt 20 år. Och så talade han om helvete och glätan. Och han säger som och fadesarna som Billy fucking Graham, Billy Pavasløykur frafallende Lorstein Graham. Ja, han säger till att helvete bara. Det är inte en poängstäver, det är bara ätskillnad från Gud. Det är gøy ut. Det är inte, det är först en poängstäver. Och han fick bara chock. Han fick en chock. Ja, men det är så dundrande. Det är alltså det är även det kropp att är sitter ju lustigt efter någon säger att helvete bara ätskillnad från Gud. Det är inte en poängstäver. Det är det pura klart. Och Lukas 16 är rujemaveren. Han var ju en punslesteg. Så är hebreiskt inte vi är gøy efter någon. Gøy efter någon. Det är en poängstäver. Alltså det ska inte vara det är även mun deja kropp att det sitter ju i en möte och en maver ska släppa lära falskt och är inte ska säga och bara smulast att han har. Tack för gåva tal bror. Nej. Och helt inte så att det ska fära hampeljan till han att han har varit att det var ju helt rätt att det gåva. Nu hade det var dundrande för just. Och det skulle alla höra, inte bara han privat, all folk som sitter här ska veta sannolikan. Han ska inte släppa att tala fast och i Guds namn och en möte här som är sitter, inte över, det är inte talengrund över med det kropp som säger. För ska det alltså vara drippen, än att det ska gänga för sig. Så är gøy ut efter honom. Och han blev så illa vid att han bara, jag lät honom bia, så ända jag mött. Slika nisser släppa till alla, men är vi inte byna till alla? Är vi inte byna till alla? Nej, farligt att be tjura till alla. Så var sikna. Så var sikna. Hade kallat det nissuskap. Hade kallat det nissuskap. Hycklaroi och nissuskap. Manslöjande nissuskap en tar. Så mycket matta. Sjåvande viar man viar allt. Man kan gå sitta och lusta efter omkron. Och akkurat är inte perfekt. Akkurat är lika vi så inne. Ja, men som höjt så är kausen den rätta. Jag vill säga är kausen den rätta så fint du vet ja man ser man finner ju bara gott ut så men ser det med vår hatta så är nog där han grundläggande ting i Bibeln. Ja. Läs Matteus. Och så ofta Jesus talar om helvetes eld. Helvetes eld. Eld hell of fire, hellfire. Fire. Och eldur mestur eldur. Eldur mestur inte separation. Eldur mestur eldur. Av enskon och av griskon och kvarjun malet du vill titta på. Eldur kan inte tojas till näka annat än eldur. Och eldur är eldur. Matteus 3:12 whose fan is in his hand, and he will thoroughly purge his floor and gather the wheat into the garner, and he will burn up the chaff with unquenchable fire. Kvar skola i hånd hans, og han vil digitaliga rönska gulvsutt og savna kvøyte inn i løvene, og han vil brenne opp dumpuna vi auslatcheligen elde.
av sløtjelion elde. Ikke rævligere separasjon. Nei, gau. Det er altså ein eldur. Og Matteus 5, 29 og 30. And if thy right hand offend thee, pluck it out, and cast it from thee. For it is profitable for thee that one of thy members should perish, and that not thy whole body should be cast into hell. Ja. Hell. Det det. Så at ja, goie. Ikke det at jeg en hunter, men goie altså ut. Matteus 13, and shall cast them into the furnace of fire. There shall be wailing and gnashing of teeth. Furnace of fire til eldskjegveren, som det stender opp i åpenberingen 24. Verse 42, and shall cast them into a furnace of fire. There shall be wailing and gnashing of teeth. Det tar vi seg at de får en eld, og de pøynast her. Wailing, grator og tannagrusl. Fera med vår, altså det nokre ting, fera med vår skøyvor av tog at hvis han sier Jesus skaptor, så bøyde jeg høyt i av noen. Om det så det 1000 folk inne, om så det jo en forskalta her folkekirke, jeg skøyt jo at det. Om det bispor som talar, jeg går ikke ut etter det gamle. Som at det godløse her skal ligge bare halde han være svekan, jeg kunne ikke skite meg av det. Hvis det grunnleggende sannløygar som høytter, så sier han til at Jesus skaptor, sier han til at helvete ikke til, eller helvete bare at du ikke slipper til himmels. Eller at du bare ætskilde fra god, en øren steg, ikke himmelen, men Sheol, eller Hades, det var så pent. Hades merker helvete. Vi tås ikke grikst, vi tås av først. Ja. Nå færre da skøyver av grunnleggjande sannløygon. Så det øynasta ratta, det øynasta godelige, og øynasta som kan kallast kærløyge iverhøvur, det at det råp ut, gott ut, brøll ut. Om du så vil blekka av ut, det løyka mykje. Sannløygen skal standa. Ja. Han skal standa. Annars kommer vi bare släppa oss ut lus, altså. Lär du Jesus skaptor, så du ett Jehova vittne, då är det inte min bror. Lär du det att helvete inte det som Bibeln säger att helvete så räknar jag till som en frafallnan, som fer i helvete. Du måste höra att säga att helvete det som det för att kunna släppa till himmels. Annars är du avnokta Jesu år. Och Jesus säger att han som skammast vi med och vi åren kommer och Jesus synda för blod synd ju att. Och den går gott. Han vill skammast vi. Det är inte bara kännas vid han, men det är också kännas vid hans år. My words. Åren kommer. Det ska du kännas vid. Lukas 16. Og det ikke vi heter å gjøre. Ikke vi heter å gjøre. Jeg heter bare likn. Altså jeg før å prate
20 minutter, halvan timme vi tar mannen nattana. Jeg fikk 2 kunnskaper og Anna var til hans og jeg ber for honom og var sikna igjen og ditten og datten og vi snakker ikke mer om at det altså. Vi nevnte det ikke en gang, vi var ikke funnet der. Bara alltså lite bara liggen och falsklära som är funnet. Jeg leser Lukas 16, altså i engelsk King James, det er som jeg har her, fra Nudjan. There was a certain rich man which was clothed in purple and fine linen and fared sumptuously every day. And there was a certain beggar named Lazarus, which was laid at his gate full of sores, and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. And it came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. And in hell he lifted up his eyes, being in torments, verandi I punslum, and seeth Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus, that he may dip the tip of his finger in water, and cool my tongue, for I am tormented in this flame. Han var under flammo, og han var puntslavur ut I flammene. Smir hatt I egen jadargave, og tell ordentligt neste fyr. Jeg vil ikke begynne. Mer reist man som pesten. Sier jeg til torra skam som reist med som pesten. But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime receivedst thy good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted, and thou art tormented. Nu han uppgavor och tu erst punslauer och jag när flammo smyrat jag in jag där till det svojur efter oj ja. And beside all this, between us and you there's a great gulf fixed, so that they which would pass from hence to you cannot, neither can they pass to us that would come from thence. Then he said, I pray thee therefore, Father, that thou wouldest send him to my father's house, for I have 5 brethren, that they may testify unto him, that they also come, lest they also come into this place of torment. Han sitter after her. Abraham said unto him, they have Moses and the prophets, let them hear them. And he said, Nay, Father Abraham, but if one went unto them from the dead, they will repent. Vend sagst du? Vend And he said unto him, if they hear not Moses and the prophets, neither will they be persuaded, though one rose from the dead. Jeg mønte ja jeg nevnte Billy Graham årsak at jeg sier det som jeg sier I middelen her det var ikke rett av mer å si hatt året her hatt det noe som jeg ikke kan lata være vi at hoksa altså totala vannvering for en fyre som at her fullkomlig han lengst siden selv sitt til Rom der han gjørs det helt tullgjane og lengst siden færen fra Guds røtte bøybel han byrja I rattur leiser fra Rom, leiser fra Pava Lorstendanon vi er King James og prætika I ratt og så er han færen langt går ut I apostasi frafall han totalt og det han totalt frafallen hvis han deier nu så er han færen I helvete stakkallen Billy Pavasløykur Graham
Det är vad han är. Du ska man släcka fylja någon man. Onkel man. Bära Jesus Kristi. Onkel nörden. Så fäller du vi honom till han fäller. Visst han fäller. En annan som man inte ska lusta 8 år efter till Joel Osteen. Och en annan som man inte ska lusta 8 år efter till Robert Schuller. En annan som man inte ska lusta 8 einaste år efter till Rick Warren. Till tyckare skammar i kältene. Eller till tyckare skam i kältene. Blev vuxen över att oss. Blev vuxen över att oss. Det är ju bara nog att vara fittor och smullast lite händer och sinja. Det är ju nog. Det är allt dåligt inte nog. Du kan bara stå in drutchen och bytter och fära skajvor hvis du inte erst. Edruer ösene och då att huxa och hitcha på tingene. Vi en edruun sinne. Det måste du göra. Ja, så Billy Graham stakkallen, han allra helst skrudjande i helvete. Han nokta i Jesus. Han nokta i evangeliet av gammals aldrig. Till ett eller annat sort talkshow då var det. Jag vet inte vad det show är, men han blev spurtur om muslimer och höjtningar som angående har hört om Jesus. Han vaknade till han vantade till att det blev frälst ösnö. Det är bara spekulation och inte drömmar. Spekulation och inte drömmar. Det är vad han inte. Det han hever en humanistisk god. Han hever inte Bibeln god. Ta är nog det som Jesus säger. Väveren sannlösen löve. Ungen mävor kommer att färgen och ta mig mer. Ungen mävor. Och till Jesus Kristus alltså. Han känner du inte bara ut i luften och på en fjäll här ångstan uppe i Himalaya till. Vi krossar om böjnen. Nej. Han först tog bo i han här. Jag var en frälst människa. Och du vill sätta på valk. Och du vill kalla vår. Och hvis du täcker emot i honom och vill doktor så vill du frälstur. Han som tror och vill doktor ska vara frälstur. Han som tror inte ska vara kvärt. Helldömtur. Damned. And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Där börjar jag Billy Powerslager Graham vi. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Och till ända är Billy Powerslager vi. Han börjar i trunne, han ända ut i apostasi. Och han har lagt tusendavvis, hvis ikke miljonavvis av folk vissar. Men kanska som av dem som blivit frälst giten av åren, inte av honom, men av du prætika av åren, vera varvåd tog att de nu blivit etablerade i grundfest, rådfest och här var sitt egna personliga förhåll vi Herren uppåter. Här var inte nalva strången tjassar ivi till nekra man, nej, uppåter, bara till Jesus. Du kan ska komma och säga mig okkur, du kan ska komma och använda mig, hvis det som du säger är samsvärande vid Guds år, så kan du täcka vittu. Men hvis det är i tøynum egna myndlöjka, så är det inte. Det är lika mycket som du är pave, bispor, präster eller predikanter. Kvärt du erst, det är lika mycket. Einaste myndlöjken fra gode är hans år. Och han är väl lite hackre än sitt navn.
så ett år King James Bibeln hever han litt hagre enn sitt navn. Så undrade mig att det inte vilja bruka henne. Ber att det ensko under armen, men vill inte bruka det föreskrift som purasta lojka åttan. Jag vet inte om jag kan präcka en fel. Alltså allvarligt hos är hon så fejlande att hon inte kan brukas. Säg mig så kvar feilen är då. Säg mig då. Jag vill rätt lyssna 12 färger. Och män har åkt på henne och kommer vi återmeldingen. Och folk har nu brukt han 2 eller 3 år och kommer vi återmeldingen. Och underplanting är nu born ut. Här är ju inte fullt av höjden. Kanske 2. Och det har vi så rättat till det enda i framtiden. Hon är perfekt. Det ska hon vara. Jag vet att det är Guds år. King James är Guds år. Och första King James är bara ett föriskt kopi av henne. Hon är förföröjska. Till det som man gör då man tojer. Ja, men här ständer bara akkurat det samma i line upon line, precept upon precept. Here a little, there a little. Psalm 132. I will worship toward thy holy temple and praise thy name for thy loving kindness and for thy truth. For thou hast magnified thy word. Vi little W. Above all thy name. Vad är så word vi little W? Till att skriva jag Guds ord. All skrift. All skrift är och jag med. Få det 100% rätt så inte ormanglar. När så den Timoteus 3:16. All skrift är given vi uppblåstri av gode och är gagnlig till Guds läro, till urättasättningar, till rättlöjningar, till undervisningar i rättvise. Att Guds mävren må vara fullkommen och fullvägs utgjörd att allon gåen verskul. Första King James. Perfekt. Hon är perfekt är hon. Jag ska bara smörjen jag in jag där. Den Guds års vanvirande lörständigt värst. Som dansar en vi korrupton alexandrianskon lörstända vesepapurs biblion. Du nosshötta drumpor. Du nosshötta drumpor. God det väl lite så ett år och pom allt så ett navn. Och så vill du inte bruka det. Skammade. Och skammade. Jag säger skammade. Strøye og i fromkirkene var ikke at varvøyta øynløyka andans, varvøyta brauerligan kærløyka og sånne. Til brauerligan kærløyka hever en sannur kristen. Strøye og den største høttanen til å være alltid falsklæra. Falsklæra tog jeg at det kom på en av falsklærer opp, gnostikarner og ariarner og forskjellige lærer balkar som er nokt av tru øynhøytene og er nokt av Jesu Kristi goddomløyka og er nokt av grunnleggjande læresetningar og i Guds lærer Kristus her. Tog blott her det var flere alder strøy om det jeg varvått at det er rønt og det er varvått rønt ui alt slik tenker varvått røyn ui King James ja her fyrir Petrus tror jeg at han tog Kristus og østen hever røyna for lige for de synder hei rattvise for henne er rattvise at han måtte føre okken til Guds
Verande tidsen av loivi ui kjøten hon, men leivande gjørdur av andan hon. Ikke ui andan hon, som Dahl og Viktor sier. Der kunne torpa i skøyna seg vi, og smyrja inn ui ansikt jo seg. Ja, du hørte meg rett. Jeg vil anker spekk for deg. Det dundran for kjærst. Og det kan du kalla meg svekkan fyrir. Det kan du sleppa kalla meg svekkan fyrir, sier jeg. Det er ikke ut da. Det rører mykje. Det må lukka mykje. Jeg vet hvor svekkur Ikke han som sitter her. Rauplesindur, ja. Rauplesindur først. Hva søren gjør det? Hva var det skulle si? Jotasar brev, hva det stod? Jotas tjänar Jesu Krist, alltså att det är inte Jotas Iskariot för sören, att det är Jotas, en annan Jotas. Han har ett vår som heter Jotas. Jotas tjänar Jesu Krist och bror Jakobs. Ja, jag visste en tjej trutjar. Det var en som är bror Jakobs. Så var det en som är bror Jesu. Jag vet inte om det han säger med. Det är ganska några andra var bättre än det. Jag vet inte allt. Jag har omkant påstå i att det var inte allt. Men Jotas tjänar Jesu Krist och bror Jakobs till torra som är halkar av gode färger och varvåkter och Jesu Kristi och kattleir. Miskunnen ätikon och frigjord och kärlöjge veri markfalta. Hatt älskavon. Ta jag vårt i allan ogenskap att skriva tikkon om mina felagsfrälso. Vart han ej turveligt som är att skriva tikkon och formena tikkon. Tid skuld och allvarsamliga ströja för trunne. Som var öjna för finchen in höjlavo. Allvarsamliga ströja. Ja. Alltså allvarat hos det nacka ropa så upp om. Ja, det vi skulle ströja allvarsamliga för trunne. Som ena för var finchen in höjlavo. Ströja för trunne. Nej, allvarat hos vi skulle ströja för trunne, ja. Ja, det gör det då så den sprället att till. Ja, det gör det och så kom Pavas skrumsli här, Pavas skört och kyrkan och bränt i 30 miljoner i sejan alter. Och så kallas det att Kristi hade synagoga, satans, allt som det är. Och jag ska ropa ett trofallt halleluja. Och så ger det min liv så ska jag tacka det upp för dig. Men jag ropa trofallt halleluja med en suttje in i YouTube. Här som Rom och Vatikan bränner av när det är atombomber från arabarna. Jag ska ropa trofallt halleluja. Ta i Pavas skrumsliv. Bombast sundur och samman hatta borste. Kan jag säga där? Ja. Ströja allvarsomliga för trutne. Till det du ska göra. Till ta du har du fastlärd och så sitter du bara nickar smulligt. Tycker han tack för gåva tala bror. Nej, du gåst ut och säger hater ikke rætt! Det kan du gjerst. Gjerst du ikke det, så legger du ikke oi godslære. Så kjenner du ikke godslære. Ja, om du gjerst det på en måte, eller at du farstar til en egna, til lukka mykje, men det som jeg alt å si, til at du gjerst det. Jesus Kristus, tog en elska i døra bare, elskverdige, stillføre, Eimjuche frälsar han sett öna för templen och tog. Han sett öna för templen minst du Johan 2. Minst du då? Han sett här och han sa att jag tar gjort handelsskap ur Guds hus tar uppryck av sig av palva. Akkurat som lagt in chatukun. Tar uppryck av sig av palva. Johannes 2 fra 13 og påskjene til jøden var fri hånd og Jesus for nian til Jerusalem og fann i tempelen noen tøyr som selte okser og seg og dykvor
og vekslararna av peninge sittande. Og ta i han gjørst av en køyrel ur smavun stronken, så at han sette seg nyer, og gjør det så han køyr, han fann forskjellige tåendar, køyr, sånn lille strengur lov her, og flotot, og som var dott, så som feikat i hjørne var dott i jord, omkring kasson, omkring som var kommet ved døyren, døyrene var bunten, bøynene kanskje bunten saman, oksan, et eller annet, gøyten er lampen og så hadde det lost til, og så hadde det li sånn endar, på tå endar hist og pist, og han og bonte tar saman, gjørsar en køyrel, bonte, altså, kanskje 15 sånn lille petter saman. Det vil si, han visste hva han gjør det, han fikk ikke et øyeskast, knappelig et svaglet rasarui her på en nøy, han sett her vi pumpande hjärsta, og hjärsta korti, han var totalt øyrenadar. Han gjørte en køyrel av smavun stronken, og ræk tøyr atlar ut ur tempelen, og seien og oksanar, og støtti ut peningen tja vekslaren, og kastet kall på årene. Han kastet kall på årene, og støtti ut peningen tja vekslaren. Og ræk tøyr atlar ut ur tempelen. Vi som køyrlet til, opp pushguidar så til, vekk ut ikon, ferdig ut, og han sier, og sier vi tar som selv til dikvor, tætje hesar loter hian, gjer ikkje hus fægismunds og et hus av handelsskapet, og læresvøyner hans er myntost at testa og skriva, vannlete hus tunds hever ete meg opp, vannlete, the zeal of thine house hath eaten me up, vannlete hus Herrans hei eti han opp, altså fullkomligen, Jesus. Då gjør han at her, at han skulle paven danse mykje genga fyrir i Guds huset, iver hans er deia kropp, og det blei det så. Det blei iver hans er deia kropp. Han elskar i Guds hus, Herrans hus, så han god, han annan person, kommende kjøttet, god kommende kjøttet, men han elskar i alt som er vi god at gjøre, som feir, god feir, mer enn så dekna liv. Ja, men hva skulle vi så kristen gjøre annet enn akkurat det samme? Akkurat det samme. Vi skulle elska god og Jesus Krist og Guds høylaja år og Guds høylaja anta og alt som er vi god at gjøre mer enn okkara egnu ogner og okkara egna skinn og okkara egna kjøtt okkara egna boin okkara egna blau eller whatever. Det er nemlig at det gjerst du det? Alla du det gjerra det? Hef du overhøver hokse om at gjerra det? Det gjør det Jesus. Jeg vil hokse om at gjerra det. Jeg vil gjerra det. Det gjør det Jesus. Og i Danmark og i Grundvikskare tog det vil si at tolja i 1800-tallet ta var vettingar, intermissionsvettingar, det byrja i noklunda mitt i 1800-tallet, kanskje syndra åren til. Og mennesker blev frelst altså ui kyrkjunum, men kanskje ikke point ui kyrkjubygningen, men det var kyrkjufolk, men det var å lese sånn ekne bibel og bia nev saman og så begynte mennesker bli frelst i hoppatallet. Og så hadde de vantryggvande last enda prestar og kvitt og krea standande her, som bo av dem terrøyna måla pukk, og tar sautu her i fri navun, men tar prestor kom ut, prestor slapp ikke ut ur kyrkjen hvis han hei bo akkurst, som var ravruskande gale, utan at det her stående 12-20 frester Grundtvig annar utanfyrir, og stegga av honom, tog han det? Hatta som du sier her, at det var ikke ratt, og tar prekk av det fyrir honom, sette han skap mat, og sier han skulle bo godt så ratt, så slapp han i sted. Ja. Ja. Hadde det. Og hadde trångt jeg vidt å komme atter til.
Jag sitter inte under fastspåan utan att gotcha. Coach. Ja, i en bok som heter God's Generals, skriven av Robert Liardon. Og til nummer 2, hon reformatørene. Knox, Wycliffe, Luther og Fox og Hus. Og jeg lyser hos i bøkene av og av siden 2006, da jeg kjøpte henne. Jeg vil si at hon og fengt meg rettelig enn særlig reformatørene. Jeg har også nummer 8, altså, som omhandlar 19. og 20. og alt. Det er helt slett ikke veldig lukka spennende. More spennende å lese reformatørene. Jeg vet ikke, tar av det som jeg kaller for nosser, hinner gjelder, altså. Jeg sier moderna, og det er bare at det bare hampelig høyt, og ikke annet. Her det stedet skriver her om George Fox, han som stående i kvekarna, ja? George Fox, han levde i 1600-tallet, og sin tid 1600-tallet. Ja. Til at han får inn i kyrkjer, den torra samfunnet var stående, torra troar samfunnet, så var det til at han tar vår i tradisjonelle kyrkjon. Og ta været her til vårt fleste prester som stand om Mølma og Tvatla. Og snir George Fox, han var frelstor og åndstøtter enn ta. Åndstøtter tar til av tungen og kjent ut til andans kraft og alt det. Det var virkelig altså, øysten ta. Tar kjent ut til det. Jeg får lese her Ludde Pette, som jeg aldri har vært rettelig interessant. Yeah, from that day on he became a dreaded target. No, from that day on he became a dreaded target to established religion. Fox made it a point to enter the churches of the villages he visited. He would stand up in their services, condemn the ministers, and preach to the people of their deception. Altså han fører kyrkjen der, og da presten var livre av pratika, da røste han seg opp, fordømte pratikomannen, fyrir han ser av falsk pratiko, og pratika i falskjen, avduga i torra vittløyngar. This may seem totally out of order, but in those days it was a common practice for people to stand and speak their minds at the end of every service. The services weren't dismissed until that opportunity was presented. Fox took full advantage of those times, but every now and then he couldn't contain the strong stirring of the Holy Spirit, especially when the minister was grotesquely wrong or self-righteous in his ministry. Altså Fox, han gjorde bruk av til at man kunne røse seg opp og vittna til endan for møten. Men av og til så kunne han ikke halta seg og ta i Hallig Anden rørte sterkt ved han. Særlig at ta i presteren var alvorlige vi søgene av et la sjålratviser i sin tjeneste. At these times, Fox would stand up in the middle of the sermon and blurt out the truth. Til hesa tøyer stod Fox bara upp mitt under pratikanene og frøste ut sannløygan. Ja, han bara frøste ut at det passar slett ikke der. Hva sikkert han det gjør titta sama. Tunne prestor eller tunne pastorer pura av søgene og brøl i hatt i honom. Han skal pratika ordentligt. Han skal pratika ordentligt. Eller bara skuppa av lus og så skal du bara pratika stein fyrir. Falsk skal ikke være vittløyt av omkring penkagrusum og det. Sometimes he called the minister a deceiver, exposing how he was growing wealthy of the tithes of the people. Vi kvart kallar han presten en vittløyare og avduga i hvordan han
gjørdest rykur av tudjendunum tja fataka fatsinum. Other times he denounced the minister's interpretation of scriptures, shouting out his error. Til tøyer så fordømte han tøyingarnar tja presten av skriften og raupa ut hans villfæringar. Whatever the occasion called for, Fox delivered. Hver som helst ui høve be kalla etter til vorte George Fox. Altså han det som trångte til til gjørde han bare, han la ikke petti ut da. Jeg var ikke hvordan ofte som Maren var fangsle. Han var, altså han døg ungur, og det var årsak at han har vært så nekva fyrir fangsle, han har vært seitjan fyrir fangsle, han har vært mer i fangsle. Da han døg, har han nesten vært mer i fangsle enn hva han har vært utan fyrir fangsle. Du bare setter fangsle hvis du prætika ut av gøttene, men ta gjør det da. Ta gjør det da bare. Og ta var ikke nekker herlige menn, tar slag og ångan, tar stjaudisk fra nøkken, tar var ærlige, godsøttande, godelige menn. Men samfunnet hetta i dør. Og tar prætika og i møte fastlæreren, presta lorston, yeah. He always spoke what he discerned, whether it be that the minister was a hypocrite or that he was a wolf in sheep's clothing sent by the devil to ravage the flock. It didn't matter to Fox. Han talar alltid det som han mest i andan. Først det var at presteren var en hyklare, eller at han var en ulver, sier sin, sender av djevelen til at rana fylke. Det gjør det samme for Fox. All that mattered was that deception be revealed and truth be proclaimed. Det eneste som neka sier var at vittløgningen skulle være avduka, og at sannløgningen skulle proklameras. Hadde det? Ja, og da jeg leser det her, jeg stryker alt det her under, jeg bestemmer det i min hjärsta. Hatta tætj til min, og ferdig. Og jeg har tidsst det til min. Og jeg blev hatt av det, men jeg brølde. Jeg sier det som det jeg skjøyte i at det. Tenk at du bare takker det av oss. Jeg finner meg ikke i falskboen. Så stend her av neste sujo. Some who attended these meetings would erupt in violent opposition when the presence of God would manifest itself like that. Once when the Holy Spirit fell on a meeting, a man ran toward Fox to challenge him, to which Fox bluntly commanded, "Repent, you swine and beast." Altså tar sjauto og bau og sunko og så hendte det oss når møten og tja kvekar noen, altså kvek det mest at ristast, og det var det som hendte av møten, så det var det at andans kraft kom i deg og de skulvo. Ja, og det andans kraft, ja, jeg var ikke rist under andans kraft i sånnkjene, holdt nekv, det har vi altså. Ja, bare om jeg bia, så kjem andans kraft, så er vi bare lyrist. Det har vi, ja. Det kan du bare takka der av. Så er det her som kom av møte og det var som ikke var anstått, ikke kjent til andans kraft, og så får hinja ristast av andans kraft, så spotta av det, ja. Og så sier George Fox bare vi han bøy fram, vend om til svøyn og til bost. Repent, you swine and beast. Det var ikke nekker gjeldig lorstand der, du. Nei, ikke nekker gjeldig lorstand der. Avlukt. Pengapinsene der. Avlukt tøymen. Det der.